kommer ihåg 38. Ja. Den där var där nere. Den kunde ta någon centimeter i. Ja. Och då svetsar man ju en rätt på kontrollerbeven. Ja, jag kommer ihåg det. Lite mystiskt. Och så var det den Magnus som vi hade den bästa stolen. Vad är för en busstig man hade satt in i den man satt i. Där uppe sitter växeltavlan. Ja. Och där uppe ser du att nu har han ju låst tågväg rakt fram. Ja. Han måste släppa den så det blir tak på den där innan jag nu kan passera den där skylten. Annars händer ingenting. Oj vad det slirar. Det var ju ytterst exceptionellt. Ja, det var det verkligen. Det var det rejälaste slyrandet jag har varit med om. Ja. Men här brukar det vara lurigt. Jaha. Så egentligen så skulle man ha väntat längre ner så man aldrig behövde stanna. Men jag trodde inte det var så farligt här. För det kändes inte med gamla 16. Nej. Men med den här känns det ju rejält. Men fördelen är ju att med de här kontrollerna så kan man ju verkligen smyga igång. Ja. Thank you.